Du och Oskar Lewicki tillbaka i landslaget igen efter att du blev pappa. Gratulerar till dig för den här gången. Hur är läget i ett sånt här läge? Ja, det är bra. Det är skönt att vara tillbaka i match för morgon, så det, ja, känns skönt. Du såg matchen mot Turkiet, utgår jag från? Nej, det var precis efter förlossningen där, så jag kunde bara följa den, titta på livescore och så här, men det fanns ingen tv i förlossningsrummet. För dåligt egentligen. Ja, man kan ju tycka det. Men vadå, satt du och kollade samtidigt som du, som det var på gång? Nej, det, man kikar lite emellanåt. Hur känner du för det som väntar? Jag menar, först och främst den här träningsmatchen, men sen hela den här landslagssäsongen. Det ska bli jätteskoj. Men vi har tagit oss till EM och det var målet, och nu så är det bara och ja, få samman gruppen här och göra så bra match som möjligt, så vi förbereder inför inför mästerskapet. Det var ju en lite speciell säsong för dig förra året, väldigt bra i landslagssammanhang men kanske lite sämre i klubblagssammanhang, eftersom ni blev femma i Allsvenskan och många Malmö FF hade hoppats på mer. Vad tror du om den här säsongen? Jag tycker vi känns starkare i klubblaget. Det fått behålla i princip samma trupp och spetsa till det med några nyförvärv, så det känns riktigt bra tycker jag. Sen landslaget, så ja, väldigt skön känsla just nu. Som sagt, det är match imorgon och det ska bli riktigt skoj att spela på Friends här, och sen så är det, ja, sen så är det ett mästerskap att se fram emot. Som spelare, kan du känna att du har en, eller tar dig en annorlunda roll i de olika lagen? Ja, det är klart att det skiljer sig lite grann, men det är fortfarande central mittfältare. Det är inte jättestor skillnad, så man, man är ändå bekväm med, i båda olika sätten liksom. Vad är det som skiljer tycker du? Ja, som bör skilja? Ja, det, nu har vi ju fått ny tränare i MFF också, så det är lite ny roll där också. Kanske lite mer enbart defensiv i Malmö, medans här så ligger vi väl ja, lite mer bredvid varandra, så man kan sticka upp emellanåt också. Är det någonting som du känner att du måste bli ännu bättre på? Ja, det är klart. Det är väl det, just lite offensiva positionerna när jag kommer med bollen i de lägena där jag kan utveckla mitt spel lite mer. Men ja, det, samtidigt får man inte glömma det man är bra på. Det gäller att utnyttja det också. Härligt. Lycka till nu. Tack.